även då sedermera första kända privata detektivbyrån och som klassas som fadern av modern kriminologi. Han skrev, det här är ett text som jag kom över, som är översatt till svenska 1829 och där det refererar till ett tillfälle 1797 där han beskriver någonting som heter Jerusalembrev, som är rätt och slätt ett Nigeriabrev, en mall där det är utbytbart på lite olika ställen och undertecknad, och sen så står det även bland hundrade brev av detta slag blev vår 20 alltid besvarade. Och det är det första kända, ska jag säga, av den här typen av modus. Och 102 år senare, samma Sureté, fast en annan, en Goron, en chef. Den här översattes 1899. Och det pratas där om dolda skatten, men den kallas även den gömda skatten. Som tusentals av tidningar har avslöjat, men som ändå alltid lyckas. Och det märkvärdigaste av dessa tiggarbrev är att de skickas ut på måfå och adressaternas namn är helt eller hämtade från adresskalendern. Och det är ju typ hitta.se eller motsvarande idag. Och sen tycker jag någonting jag själv gillar. Ett visst rörelsekapital, ty det händer ibland att flera tusen brev avsändes utan resultat. Men tjuvarna drabbas sällan av denna otur, ty de dumma är olegio. Och det som är intressant också, det är att eller det som kännetecknar det här, det är att när någon väl skickar de här 500 frangen, så då är man fast på kroken, så att då begär de mer av pengar. Så att det är, Nigeriabreven är ju, ska säga, ett bedrägeri i små portioner där man lurar sin spiral av små lögner hela tiden. Och någonting som på nytt kostar pengar, så att det är aldrig frågan om en engångsföreteelse, utan de försöker hela tiden krama ur mer pengar. Och fascinerande likheter efter 217 år är ju, det här är, Nigeriabrev kommer ju såklart i e-mailformat, men även i pappersformat eller i faxformat. Och det här är ett brev som skickades ut, som var poststämplat i Valencia, som det står då, för flera hundra år sedan, och även då Madrid. Så att det finns då likheter mer än en, om man säger så. Nigeriabrev heter på engelska, det är ett samlingsbegrepp och kallas för 419 fraud eller 419 scams. Samlingsnamn på många olika modus. 419 just kommer från Nigerias strafflagstiftning. Och från Wikipedia så kan man se bland annat de här, jag har lagt till dem till höger, och det är väl egentligen de här som är högaktuella i Sverige. I e-mailformat så är det ju lotterivinster och arv från släkter som man inte kände till. Lotterivinster som från lotterier man inte är med i. Olika typer av investeringsbedrägerier. I köp- och säljannonser så är det oftast för stora betalningar eller att dubbeldragningar. Att det är frågan om stora eller tyngre gods, exempelvis fordon, så är det falska fraktbetalningar. Det som kallas för triangelbedrägerier som drabbar, ska säga, flera oskyldiga. Och sen så någonting som är på uppfart är ju romansbedrägerier. Och i synnerhet då stulna amerikanska soldater i utlandstjänst. Och de vanliga arven, om man säger så, lotterivinsterna, de kommer vanligtvis i e-mail-spammen, även ibland i sms, fax och vanligt pappersbrev. Romansbedrägerierna startar ofta olika typer av dejtingsidor, match.com exempelvis, men även i stor utsträckning på sociala medieplattformar som Facebook. Det som kallas för pet scams, det handlar om stulna, gulliga fotografier som någon lägger upp till försäljning. De finns ju aldrig. Men ofta så är det från Storbritannien då, som och så kostar det massa tullavgifter och sigillavgifter och det är bara ett förtäckt Nigeriabrev. Och transportbedrägeri berättar jag om. 419, det här är då Nigerias strafflagstiftning som berättar att
den som lurar någon på 1000 naira eller mer blir inlåst i 7 år. Och 1000 naira, det motsvarar då 44 kronor ungefär, 45. Och Nigeria-breven, det är sällan de flyter upp till ytan, om jag säger så. Det är många som drabbas, men det är väldigt sällan som någon går ut i media eller ens polisanmäler dem, utan man skäms dem till tystnad istället. Den här är från 2010, blev av med 700 000. 2011, 4 miljoner. Någonting som kallas för wash-wash scam eller black dollar scam, som har då funnits varningar sedan 2000. Och det handlar om att bedragaren stämmer möte, alltså fysiskt, efter en tid på kommunikation på nätet, där man då visar upp svartfärgade sedlar, alltså riktiga dollarsedlar, men de är bara kolfärgade, och sen så påstår man att man tagit fram en dyr kemikalie, men det är bara askorbinsyra. Men återigen, man har lurats in i en spiral och det känns trovärdigt. Man betalar då väldigt mycket pengar för att skapa den här kemikalien. Och som tack för hjälpen så får man då väskor med svarta sedlar, men som egentligen bara är svart papper. Och de lyckas med det gång efter annan. Letar man internationellt så är det som sagt inte bara svenskar som drabbas av det, utan det är västerlänningar generellt. Även en tidigare arbetsmarknadsminister, Börje Hörnlund, har drabbats av det. Det var 2012, och just den här bilden är från Skellefteåpolisen. Var en av de tyngre bevisen i utredningen. Och enligt tidningen Norran då, så var flera av de drabbade då, som sa då att inlandsprofilen hade påstått att han hade sett koffertarna med egna ögon på en bank i London. Och jag gjorde en sökning för att visa att den låg upp redan 2000 på nätet, vilket jag då informerade Norran om, som ja, då var jag bedrägeriexpert och så vidare. Och jag tycker att det är bara en sökning med Google, klicka på menyn bilder, ikonen för kamera, och sen så endera kopiera länk eller ladda upp en bild, så kan man då väldigt lätt, alltså det är 3 stycken klickrörelser i stort sett, så får du svar. Och som sagt, 2 år före. De kände alltså inte till, vare sig polis eller åklagare eller tidning, att den här bilden hade 12-årigt förflutet. Och på liknande sätt så skulle vi inte låta oss luras lika lätt, åtminstone av falska guider. För exempelvis system att satsa på rött eller svart i roulette. Utan de fungerar ju som inkastare till olika kasinon på nätet. Så här ser sidan, eller det här exemplet, ut. De heter lite olika. Men det handlar om att man ska satsa pengar. Och givetvis då på de här 3. Och sen så ska man då spela på mer än ett kasino. Och minsta insättningen bör vara 1200 kronor. Och tittar man då på den här bilden, så är den manipulerad, eller jag ska säga, den finns i olika format. Men det tyder på att det inte bara är svenskar som är drabbade heller. Men det är med enkla bildsökningar. Och då kan man även då lista ur var den kommer ifrån. Det står till och med på flickor i en kommentar hur pass många det är frågan om. Och det är samma typ av bondfångeri som Nigeria-uppläggen. Det vill säga, man kan bli hur rik som helst. Titta bara på min bunt med 20 lappar. Och det är lite över 22 000 i den där bunten. Men man behöver ställa sig frågan ifall att man kan tjäna 5 000 om dagen per kasino, enligt den här guiden. Varför ska man då ta betalt i 20 lappar eller få utbetalt? Det rimmar dåligt ihop. Och framförallt, om det är så vattentätt, varför ska någon ge ifrån sig den kunskapen gratis? Ja, det handlar ju om att den som står för sidorna tjänar pengar på, alltså, förmedlingen av nya kunder. Och ifall att
jag skulle klicka på den här och signa upp och satsa 1200 kronor, så får sidägaren här 300 kronor av Leo Vegas. Upp till 70% beroende på hur pass många av Casino.com, och mellan 20-40% av 1200 hos 888 Casino. Så att det här är det som jag kallar för inkastarsidor. Det kallas även affiliate-sidor. Och som sagt, den som hade gjort en koll hade visat att det finns 122 resultat av den här typen av bild. Manipulerade olika valutor. Och så backar vi tillbaka lite grann till Nigeria-breven. Polisen skriver så här på sin hemsida när de förklarar. Och att det är till för att lämna ut kontouppgifter, vilket inte alls stämmer. Nummer ett så är ju scenariot bara ett av många eftersom det är ett samlingsnamn. Och när det gäller just 419 bedrägerier eller Nigeria-brev, så är det frågan om vanligtvis Western Union, men även fysiska sedelpaket. Man vill att man paketerar och skickar med post. Men även då Moneybooker och PayPal, olika betalningsväxlar på internet. Och Western Union exempelvis är ju svårspårad, om man säger så, där. Jag kan skicka en pengatransaktion till ett kontor, uttagningskontor någonstans i världen, och behöver bara ange ett namn. Och de behöver bara komma, de behöver inte ens legitimera sig, utan bara berätta att det är jag som är John Smith och får hämta ut den pengen. Vilket gör det väldigt besvärligt. Och jag menar att det är tänkvärt, för i Sverige så står ungdomsbrottsligheten för cirka 10%. Och hur är det då i ett land med 18 gånger fler invånare än Sverige? Och med en medelålder som är hälften av Sveriges. Och har världens snabbast växande befolkning. Och där 70% lever i absolut fattigdom. 14 kronor per dag. Ja, jag anser ju att det tyder på att det kommer att öka så länge vi västerlänningar låter oss luras. Det finns även ett eller ord för västerlänningar som går på det här i Nigeria, och det är mogos och magas, beroende på kön, som mogos är tjejer och magas är killar som låter sig luras. Och min poäng är som sagt, Nigeria 176 miljoner invånare, varav 123 lever i fattigdom, och med en medelålder på 17,8 år mot Sveriges 41,2. En annan bild på samma ökning är att 2013 så är de sjunde största befolkning, och jag tror att 2045 så går de om i USA och börjar närma sig Kina om 85 år. Så att det är en enorm ökning. Ni ser ju den här rosa stapeln. Och nu ska jag sägas också att det är inte bara Nigeria, utan det är hela Västafrika, Benin, Ghana, Liberia, som har den här typen av, alltså det, de jobbar både själva, men även i, ska jag säga, internetcafé-gäng, där ofta så är de två, tre stycken tillsammans, där en agerar advokat, en kan vara alltså den här romans, den som agerar den amerikanska soldaten, och så skiftar de bara roller, men allting är efter ett speciellt mallsystem och som kan pågå från en månad upp till ett år. Och redan förra året i december 2013, det här är från Internet World Stats, så var de 67 miljoner internetanvändare, att jämföra då med våra 9,2. Och då med en medelålder som är betydligt yngre än våran. Och det gör ju att även om det är väldigt provocerande, så kan det vara, alltså för att du lever på 14 kronor per dag, så lyckas du väl med att lura en västerlänning, så vill man kanske visa upp det också. Och romansbedrägerier då. Ja, nätet är ju sedan 6-7 år tillbaka den främsta datingplatsen i Västeuropa. Och jag försökte plocka lite tidningsartiklar som är i närtid. Den här är från 27 november, där chefen för
Göteborgs bedrägerirotel Magnus Lindegren säger att de har hanterat ett stort antal liknande ärenden. Och just det här fallet så är det då en kvinna som har gett bort miljonbelopp till en man som hon inte har träffat. Men just de här romansbedrägerierna, det har funnits databaser sedan 2005 på nätet. Och det här är då en rullningslist som jag bara visar vad de vanligast förekommande ursprungen är. Och det är som jag sa, det är Nigeria, Ghana, Benin, ja, ni ser. Det är never ending story, tänkte jag säga. Du kan spåra IP-nummer från e-mail som skickas många gånger till Västafrika, men lika väl till USA eller Storbritannien och Ryssland och Spanien för den delen. Det här är en kontakt jag fick. Det negativa ska jag säga med den här kontakten är att han tog kontakt med mig efter att ha blivit nekad att få lämna en polisanmälan i Västergötland. Och trodde att jag kunde hjälpa till, vilket jag har begränsade möjligheter att göra. Men jag har personens tillåtelse att visa upp det. Det här är bilder som han fick på sin tilltänkta hustru, trodde han. Han blev lurad på ungefär 1 miljon kronor och blev då i den här spiralen jag pratade om under ett års tid. Enkla bildsökningar hade visat att 3 av de här bilderna förekommer då. Här står det romance scam, dating scammer. Det är den och den som jag hittade. Och det här är ju stulna foton. Personen finns ju såklart, men är helt oskyldig till delaktighet i det här bedrägeriet. Utan det är stulna bilder. Någon som har iklätt sig rollen att vara den här personen. Och dessvärre så kommer ju sällan en olycka ensam, utan han låter sig även luras av att hon, när hon ska flyga till Sverige och träffa honom, har med sig 43 kilo guld och blir stoppad. Och det här guldet förvaras då på flygplatsen och han behöver muta personalen för att släppa loss det. Och samma sak med den här guldtackerbilden, så finns ju den såklart överallt på internet. Och jag sa 2 olyckor, nu var det 3 olyckor, för att det här var då när vännen till den förra tilltänkta frun som skickade de här bilderna istället. Så att det var chans 2, trodde han. Men hon brukar presentera sig som kanadensiska eller som svenska. Så hade inte han nu varit svensk, så hade han säkert fått de här identitetskorten och körkort eller pass. Och tittar man på den här, så nummer 1, så bilder är aldrig fyrkantiga. Vi har 4 sista siffror. Födelseåret stämmer inte överens där, så att det finns ju såna här saker som direkt triggar och ser att det är förfalskat. Men för en icke-svensk så ja, kanske. Jag vet inte, jag kan inte bedöma det. Men ni ser ju, bilderna blir... Ja, det finns, jag ska säga, i den här killens fall så är det frågan om 40-45 stycken olika förfalskningar som jag försöker bara peka på vad det är han borde ha sett. Här så ser man ett rör. Det här är ett rör, den här bilden. Det är en skorttjej i USA. Den där bilden är hämtad där. Just Sasha. Hon kallar sig för Sasha Sam. Och det finns bokstavligen tusentals bilder högupplösta på henne. Ni ser här också att den här är skuren precis ovanför logotypen. Och folk låter sig luras. Ofta så är det, ska säga, offren som jag träffar på, det är personer, ska säga, som i en andra del av livet, sökande, sårbara, mottagliga för, ofta är det skilsmässor eller kanske till och med att de har blivit änkor och änkemän och ska säga, försöker hitta någon typ av värme eller kärlek och låter sig luras i spiraler, datingsajter eller social medieplattformar.
Och jag menar att vi kan inte varna för mycket. Det vill säga det här är, vi måste upprepa det gång efter gång. För vi glömmer fort och helt uppenbarligen, ifall att tusentals har varnat för under 1800-talet och folk luras, så är inte vi bättre med den mängd information vi får. Och just att vi måste tänka att internet är ju bara en plattform. Sätten att luras är ju bestående, tänkte jag. Det är gamla moder som har prövat, välbeprövade i flera hundra år. Och framförallt så blir vi naiva och sårbara. När jag skriver lättillgänglig rikedom, men det är ju frågan om, jag ska säga, vi låter oss luras av någonting som hägrar där framme. Och det jag vurmar för är ju källgranskning och att vi ska tänka mer kritiskt på internet. Och kunskapen där, ja, sätten att söka bilder finns ju väldigt lättillgängligt för vem som helst, men det är allt för få som använder den. Och Nigeria-brev är ju, ja, främst åtminstone inriktat mot privatkonsumenter. Och sen så uttrycket då som jag uppskattar, att det kommer alltid nya offer. Ja, naiva och sårbara. Det här är ett uttryck som myntades 2010. Om du inte betalar för det, så är det inte du som är konsumenten, utan då är det du. Då är du produkten som säljs. Myntades av en kille som heter Andrew Lewis på ett vanligt forum, men som fick ganska stor spridning då. Jag tycker det är väldigt tänkvärt, för det är de banorna vi måste tänka. Just att det är ingen som vill kasta rikedomar på det på nätet. Eller lotta ut senaste iPhone 6. Utan du måste tänka, var är catchen? Var kommer jag in? Och det här är också från 27 november. Ni känner er alla igen de här olika typerna av... just det här är Facebook-annons. Där man lockar in, eller lockar ut snarare, folk från Facebook till sidor utanför Facebook med värdekupongen på 10 000 kronor på Willys i det här fallet. Men man är också väldigt noga med att skriva kan användas på Willys, Hemköp eller lösa sig in i pengar. Det vill säga, det är frågan om renommésnyltning. Man utger sig för att ha ett samarbete som inte finns. Men samtidigt så är det här källan upptaget i brottsbalken, utan behöver drivas då. Det vill säga att Willys skulle behöva stämma den som har annonsen. Men för det så måste man då ta reda på vem det är som ligger bakom, vilket gör det oftast rinner det ut i sanden. Per Geijer på Svensk Handel, som är väldigt duktig på företagsbedrägerier, tror att det är någon typ av identitetskapning, och det är, min tanke är att visa att nej, det är det inte alls frågan om. Utan det är frågan om olika typer av spam. Personnummer är inte lätt, eller så är det svårt att komma över, nej. Förlåt, jag uppfattar inte. Ja, nej, alltså, att det troligen handlar om ett försök till identitetskapning, säger Per Geijer, säkerhets på Svensk Handel. Och jag säger att det är fel. Att det inte är avsikten med den här typen. Och någonting som är viktigt att komma ihåg också, att det som uppfattas av allmänheten som spam är inte alltid spam i juridisk mening. Det är också skillnad på opt-in och opt-out. Och det är skillnad på privatpersoner och enskilda firmor kontra juridiska personer i olika former. Sen är det viktigt också att känna till att om du har använt din företagets e-mailadress i roll som privatperson, så har du gjort misstag också. Eller vice versa. Sen så är det också skillnad på om e-mail-utskicken är, eller har kommersiella budskap, eller exempelvis då informativa, eller för att skapa opinionsbildning. För det är tillåtet. Vad som inte är spam uppfattas som spam. Så här skriver Konsumentverket. Det är förbjudet att skicka obeställd e-postreklam till privatpersoner och enskilda firmor, men inte till aktiebolag, stiftelser och andra juridiska personer.
Och jag vill att du ska tänka att det där är du. Och sen så finns det då företag som vill marknadsföra sig mot dig. De vill såklart göra det så kostnadseffektivt som möjligt och skicka utan att fråga. Sen så får väl du säga ifrån om du inte vill ha, precis som pappersreklam. Men du är inte ensam och det här företaget är inte ensamt, utan det finns ju fullt med företag som vill skicka väldigt mycket reklam till väldigt många människor. Och hade de fått önska så hade det varit som sagt att de skickar med en opt-out, det vill säga en avregistreringslänk längst ner i mejlet. Men så fungerar det inte i Sverige och inte i stora delar av Europa, utan det är opt-in som gäller, som innebär då att mottagaren på förhand behöver ha gett sitt godkännande till att ta emot de här e-postmeddelandena. Och avregistreringslänk ska även finnas i meddelandena. Så hur gör då företagen som vill nå ut väldigt billigt? Jo, då finns det företag då som lovar guld och gröna skogar till konsumenterna, som då omedvetet lämnar ut allt för mycket data till de här företagen, som samlar på sig dem och i sin ände då säljer informationen till de här mängderna av företag som då har fri lejd att skicka e-postmeddelanden, eller det som klassas då som spam, till det som jag kallar omedvetet godkännande av privatpersonerna. Och så dumma kan vi väl ändå inte vara att vi lämnar ut den möjligheten, det vill säga att vi avsäger oss det konsumentskydd vi har. Och så dumma är vi, eller naiva och sårbara som jag återkommer till hela tiden. Ni känner säkert igen den här typen av sidor. Den här sidan har då en tävling som går ut på det här. Man kan vinna 250 000 kronor till ett nytt kök. Tittar man lite grann i finstilta så finns det tre andra tävlingar som ser ut. Vinn insatsen till hus eller lägenhet, värde 250 000. Eller resutgifter 250 000. Om ni tänker er, det är olika åldersgrupper för de här typen. Alltså beroende på vad man är i livet så försöker man då, ungdomar kanske reser 250 000 till pension. Det vill säga man försöker nå olika målgrupper med samma budskap, det är samma tävling. Så att bara för att make a point, om man säger så låter jag testa det här. Jag kallar mig för Robina Låsson, en person som är fiktiv, inte finns i Sverige. Jag använder en för tillfället speciellt skapad e-mailadress, så att det bara är den som används för det här. Och jag säger att jag bor på Drottninggatan 955, 18 våningar. Jag är född 2000, det vill säga jag har nyligen fyllt 14 år. Och ett för långt telefonnummer. Bara för att pröva för att det finns någon typ av validering. Vilket det inte gör. Det står även i villkoren att jag måste vara 18 år. Men jag klickar för och godkänner och påbörjar tävlingen. Jag matas med lite olika, nu är det 2013 som, trots att det nu är snart 2014 över, så är det bara vinnare från 2013. Som heter konstiga namn. Vita, Vagn, Merete. Och sen så givetvis möjligheter att låna pengar eller få green coffee och så vidare. Gratis, det här är ju då ett försåtligt pröva på abonnemang som övergår till en betalprenumeration som är väldigt svår att ta sig ur. Och sen så tack för din medverkan, nu är jag med i tävlingen. Och sen så beroende på så är det lite olika slutdestinationer på, som man hamnar på. Men när jag tittar på villkoren, nu är det här alldeles för smått för att ni ska se, så jag förstår upp det lite grann. Så står det att det finns likadana tävlingar i de skandinaviska länderna, Norge, Sverige och Finland. Men även i Danmark. Och sen så i det fall, om företaget inte fått information om vart premien ska sändas inom 14 dagar, bortfaller rätten till vinsten. Tävlingarna pågår oftast mellan 3-12 månader, så att du hinner glömma bort det. Och sen är det lite märkligt eftersom jag har lämnat min adress att de inte vet var de ska skicka den någonstans. Det finns ju som sagt både e-mailadress i tidigare
men sen så postadress och telefonnummer, så att det bör ju inte vara så svårt att ta reda på vem vinnaren är. Och jag vill inte säga det rent ut, utan bara antyda då att man försöker bounce undan att betala ut någon eventuell vinst. Men det innebär alltså att det är fyra budskap, tre länder, så att det är då 12 fönster av samma tävling. Och som pågår under väldigt lång tid. Sen så när man väl besöker sidan så är det då 4-12 motsvarande tävlingar av olika belopp som pågår samtidigt. Och så tänker man, men en tävling, att trycka på gilla och sprida vidare till kompisar, det är ju inte så farligt. De kan ju vara med och tävla också. Men återigen, om du inte betalar för det, så är det du som är produkten. För i det finstilta så öppnar man upp för att få e-mail från de här företagen, telefonsamtal från de här företagen, jag bara markerar några som är mer kända än andra, eller brev, telefon eller e-post, sms, mms av de här. Och det kan man ju tyckas illa, men utöver det så har man även gett ett wildcard. Du kan även, eller det här företaget kan lämna ut dina uppgifter till något företag, vi säger inte vilket, men något inom de här områdena. Och det kan ju vem som helst hävda. Det vill säga, du kan skicka ut spam och säga, nej men, jag har fått uppgifterna härifrån. Och du är mer eller mindre rättslös. Du har satt dig själv i den här knipan. Så Rubina Låsson, kvinna, rubina@internetsweden.com, 14 år, trots att det är 18-årsgräns. Då tittar jag på vad det är för något jag får. Jag började färgmarkera, men jag tröttnade ganska snart. Men det jag gjorde var att när jag gjorde den här presentationen så tittade jag på de senaste 100 mejlen för att titta på vad det var som jag fick. Och summeringen blev, bland de 100 senaste så var det 40 lånerbjudanden, 5 erbjudanden om bantningspiller. Trots att jag är 14 år så får jag 4 stycken se yngre ut mejl. 3 försäkringserbjudanden, 3 Viagra-erbjudanden, 2 rakhyvlar, kalsonger eller ja, de delar ut 100 paket cigaretter gratis. Och ett som jag fastnar vid bara för att gå vidare, det vill säga behålla en röd tråd, är ett mejl som är då till Rubina där jag har chans att vinna eller 25 000 och skapa mitt eget Apple-paket. Så jag kan välja en iPhone 6, MacBook Air och en iPad. Tävla här. Jag fullföljde inte den här, utan min poäng är snarare att så här ser det ut. Och här har vi Swedma och Trygg e-handel. Och för den som inte vet vad Swedma är, så är det en branschorganisation. Och mycket riktigt så är då blockerat ut, men företaget finns listat som befintlig medlem. Och Swedma syftar till att skapa ansvarsfullt och etiskt en organisation och försvåra för mindre nogräknade och oseriösa aktörer. Jag vet inte om jag skulle ställa mig bakom det. Trygg handel däremot så behöver jag inte markera, för att de finns inte med i den här listan. Och i deras villkor så står följande. Det här är då företagen som du kan bli drabbad av, om jag uttrycker det så. Men ihopskrivet så att det ska vara svårläst. Men eftersom jag är så vänlig så visar jag vilka företag det är. Det är alltså i många fall så är det kända företag. Och som kanske inte ens är medvetna om hur eller på vilket sätt informationen från konsumenterna samlas in. Och det man gör är att man upplåter i 3 års tid. Man är tillåtelse att bli spammad hur mycket som helst under 3 år. Och sen det här kräver ju PUL, att du ska kunna få ett utdrag och ha möjlighet till rättelse. Men om du tittar igen på listan, du måste återkalla ditt samtycke hos respektive annonsör. Det är ju troligt att man orkar med.
Och på samma sätt, ganska löjeväckande, så finns det då skrift som företaget avsäger sig allt ansvar i det fall e-postmeddelanden hamnar i skräppostfilter och så vidare. Det vill säga att de kan hävda att ett vinstmail har gått fel. Om vi tittar på det här, Robina Lawson, uppgifterna. Det första svenska bolaget med 12 fönster, så har jag bara plockat ut boksluten från de senaste åren. De är alltså 4 anställda och omsätter 48 miljoner. Och det är bara en av många aktörer. Men ni förstår att eran information är hårdvaluta där ute. Jag tror att ni gissar, eller förstår lite bättre vad jag menar när jag säger att det inte är identitetskapning i den bemärkelsen, utan det är mera möjlighet till att tränga igenom det integritetsskydd ni har och konsumentskydd. Det vill säga guld och gröna skogar, de här tävlingarna som vi gärna sprider och gillar och deltar i, men som ingen vinner på. Och så förstår ni även omedvetna godkännandet. Liknande SMS, MMS, pop-ups och e-mail. Ja, löpande skulle jag säga att Konsument Europa och Konsumentverket skickar ut små varningar, men som tyvärr sprids alldeles för lite. De skriver även att det är ett lurigt sätt att göra reklam, att det är du måste godkänna tävlingsvillkoren som gör det då möjligt för de här företagen att sälja eller bli kontaktade av olika företag. Och det här är då vinst-sms från Coop och ICA. Här så har vi från, för att det var SVT Plus som gjorde ett gig om vippi.com. Men här har vi då också att man har deltagit i en marknadsundersökning. Här är det då en pop-up-undersökning. Jag kommer återkomma till dem. För att pop-up-fönstren, det många inte förstår, eller ska säga, inte ens de drabbade varumärkena förstår, det är att det är frågan om att din PC, det vill säga när du har varit ute och slösurfat, klickat på en halvobskyr annons någonstans, så har du utan att veta det smittat din dator med kod som inte räknas som skadlig kod eller systemskadlig kod, men trots allt det jag kallar för zombie, i form av att den ligger där och vilar, den gör ingenting förrän den blir kallad på. Zombies används oftast i överbelastningsattacker, men det här är samma sätt eller samma metod fast har en helt annan innebörd och som växer väldigt mycket. Så om du tänker att du fortsätter att surfa, du är egentligen centralt styrd någonstans i världen av en marknadsföringsplattform som då plockar kunder som vill att inrikta sig geografiskt, att vill bara ha svenska besökare som till sin, och det här är då motsvarande webbplatser. Så när du går in på ICA eller Coop eller Willys hemsida så händer ingenting. Utan det är först när du lämnar som du aktiverar en pop-up som berättar att hej, var med i den här marknadsundersökningen så vinner du 950 kronor. Du klickar på den och så hamnar du på någon av de här annonsörerna. Så det är en illasinnad kod, men som inte är system, alltså farlig mot din dator eller ditt operativsystem, men som är direkt oönskad och manipulativ. Ja, som sagt, jag är med i någonting som heter APVG, Anti-Phishing Working Group, och där klassas den här typen av kod som PUP, alltså Potentially Unwanted Programs, och som är under samlingsbegreppet malware, skadlig kod eller illasinnad kod. Ja, visst. Det kan vara, det går inte att säga, utan det kan vara på i stort sett vilka forumsidor, eller för den delen för att du klickar på
länkar i Facebook. Det vill säga, det kommer jag att ta upp. Facebook är ju ansvarig för sin plattform när man är på Facebook. Men ifall att du klickar dig ut från Facebook så ska jag säga, kan inte Facebook veta vad som hägrar där. Och det kan mycket väl vara en sån. Det kan gömma sig i en bild, olika annonser eller i en URL. Så att det är en liten programsnutt som laddas i bakgrunden. Ja. Vissa är bättre än andra. Men det är, jag kommer längre fram till det hur pass ojämn katt och råtta lek det är. Vad var jag där? APVG, Anti-Phishing Working Group. De lämnar ut en trendrapport varje kvartal. Och det intressanta där, eller som jag sträcker mig för, är just att Sverige, nu är den här rankningen, ni ser att egentligen borde 45 vara längst ner och 36 högst upp. Men Sverige och svenska datorer är minst infekterade i hela världen. Av, jag har för mig att det är 61 länder. Nej, förlåt, det är 45 i den här. 45 stycken jämförda länder. Och Kina är då värst med över hälften av alla datorer som är infekterade. Men vad som är intressant är att bara under första andra kvartalet så har de jämfört och undersökt 15 miljoner nya skadliga koder, det vill säga 160 000 per dag. Och PUPs ökar väldigt mycket under kvartal 2. Det här är kvartal 2s nya mängder av skadlig kod. Och det här är totalt fördelningen av typ av skadlig kod ute i världen. Och vi kan se att trojaner står för 63% ungefär. Och PUP, den här typen av exit-zombies, innefattas i den här fjärdedelen. Men det som är intressant och det jag tycker är skrämmande, det är att så här såg det ut kvartal 1. De nya skadliga koderna som kom, då var det 72% trojaner och bara 0,19% av den här typen av exit-trojaner. Och totalt så stod det då trojaner för 80% medans 4% var den här typen av exit. Och så jämför vi då med kvartal 2. Så förstår ni, trojanerna har inte minskat i antal, utan det är de här som bara vräks ut. Det vill säga alla låter sig smittas. Så om ni jämför den här fördelningen så ser ni att det är något drastiskt som händer kvartal 2. Och tyvärr, jag hade hoppats att tredje kvartalet skulle vara färdigt nu, men vi får nog vänta på det en vecka till. Och ingen vetenskap, men jag vill ändå visa lite grann att tittar man då på SCB-siffror på antal personer i Sverige, och sen så har vi Svenskarna och internet 2011, en undersökning som .se står för, så står det att ett svenskt hushåll består av 2,5 personer, men 2,8 datorer. Och liten huvudräkning då, eller jag behöver då skriva, 9,7 delat med 2,5 gånger 2,8 säger mig att det är 10 895 000 datorer i svenska hem. Och så tittar vi då på att om vi då säger att alla de datorerna är uppkopplade mot internet så innebär det att 2,4 miljoner är smittade eller är infekterade. Eller ännu mer, 1,5 miljoner smittade med trojaner och 600 000 med den här typen av exit-zombies. Bara som jämförelse så att ni förstår hur pass illa det är. Så generellt råd, skaffa ett fullgott antivirusskydd. På din fråga, det finns vissa, jag vill inte namnge något för något annat, utan de är ganska duktiga på att berätta vad de skyddar mot. Och kostnadsfria, det vill säga gratis antivirusskydd finns. Jag vet inte om jag ska rekommendera att inte köpa, för som ni förstår, om någonting är gratis så är det ingen som har betalt för att hålla dem uppdaterade. Så att jag rekommenderar nog att
betala för det, och sen framförallt ett sånt skydd hjälper ju inte, som ni såg, 160 000 nya skadliga koder per dag om man inte uppdaterar hela tiden. Det är det viktigaste, för det, annars är det inte någonting som hjälper. Och jag vill även göra, ska säga, det är ju inte bara hur vi beter oss på nätet, utan det är även vad vi har för datorer och operativsystem på som vi använder. Jag har direkt översatt vad en director på Microsoft sa, att datasäkerhet, att surfa på internet utan uppdaterat antivirusprogram, är som att lämna ytterdörren öppen för brottslingar. En ganska bra liknelse tycker jag. Det här är från 2013, där han säger att de som är utan uppdaterade skydd har 5,5 gånger större chans att bli infekterade. Alltså, jag vet inte för att konsumentföreningar har det. Nackdelen med att bara surfa efter sådana, det är ju att det oftast är sådana som är affiliates med, det vill säga de listar bara, eller de listar de får bäst betalt för högst, om man säger så. Så att det är, förlåt. Okej. Ja, nej, men alltså råd och rön, absolut. Men det viktigaste tror jag är att man låter varje produkt berätta om vad de själva täcker. För att antivirus är ju en sak. Det vi pratar om nu är, täcks ju inte in under virusbegreppet eller worms. Min poäng här är att det här är statistik från november 2014 som visar att 4,9% av världens alla internetuppkopplade datorer har Windows XP som den slutliga supporten slutade 8 april 2014. 4,9%, det låter ju lite tycker ni, men det är faktiskt 148 miljoner. Och 8 månader sedan den sista, det vill säga telefonsupporten hos Microsoft, dog. Windows NT 0,2%, vilket faktiskt är 6 miljoner. Den slutade supporten för snart 10 år sedan. Och Windows Vista slutade 2010 och där har vi 30 miljoner. Och det är ju, ska jag säga, jag behöver inte säga att det finns sårbarheter som utnyttjas. Totalt är bara de här tre operativsystemen 185 miljoner som är uppenbart sårbara. Och generellt råd är att aldrig vara inloggad som administratör när man surfar på internet. För att då ger man, ifall att det är någon skadlig kod som vill installera sig själv, så ger, jag ska säga, ifall att du är inloggad som en användare, så kommer en pop-up-fråga. Vill du, eller den här programvaran försöker installera sig, vill du så logga in dig som administratör. Så det är ju ett direkt skydd utan att liksom ha ett antivirus program, utan det är själva operativet som ställer frågan. Och det är ju, ska jag säga, en enkel försäkring mot de här självinstallerande programmen. Ja, nedladdning. Var misstänksam. Alltså ifrågasätt. Är det okänd programvara som, ska jag säga, ifall att du, många gånger så kan det ju vara så att du vill installera kanske en app eller en plugin till din browser och liknande, men när du väl ska exekvera, det vill säga starta den här processen att installera, då är det genast 3-4 andra program som också såna här, klicka ur rutor. Ta reda på vad det är för program, för ofta så är det sånt du inte har efterfrågat. Och sen så operativsystemsuppdateringar, ja, på samma sätt som antivirusprogrammen, när de går ut med patchar, så är det ju för att det är någon typ av säkerhetsuppdatering. Det handlar då om, ska säga, ett gäng olika upptäckta sårbarheter som de har täppt till. Och det är ingenting man ska vänta med, utan de finns ju där av en anledning, och det är för att klienterna ska uppdateras.
Och jag upprepar den här sidan med vippi.com. Konsument Europa 2013. Saken är att det skickades ut olika typer av spam. Om man skulle få någon gratis liten Apple-pryl, bara betala porto 20 kronor. Men för det behövde man då ange sitt kontonummer. Och dolt i texten var ju då att efter ett dygn så klev du automatiskt in på en prenumerationstjänst för den här plattformen Vippi som kostar då 35 pund per månad. Vilket om man inte är medveten om det eftersom det dras automatiskt blir väldigt kostsamt på ett år. Och Vippi.com, de skriver även att på upplägget har stora likheter med Singa. Jag hjälpte SVT Plus med den där granskningen och bland annat den här bilden kommer jag ihåg att jag tog. Och jag vet inte om det syns längst bak, men det är exakt samma produkter. 33748. Men det är tre stycken olika brandningar på sidorna. Och Singa, Vippi och Bidoo är egentligen samma företag. Varning för falska vinst-sms. Ja, det var ju så Singa. Där hjälpte jag TV4 med en granskning. Och det var 2012, året innan. Om ni tänker er, jag vill inte säga att Singa och Bidoo och Vippi är skum webbtjänst, men ni kan ju tänka in i det. Alltså, det här är synonymt med vad som helst av den här typen av verksamheter. Skum webbtjänst skapar ett partnernätverk, ett eget, inte de stora erkända. Och sen så har man olika annonsörer. Saken är att det här kan vara annonsörer utifrån, men det kan lika gärna vara de själva. Det vill säga genom ett påhittat bulvanföretag. Den ena e-mail-spammar, den andra sms-spammar, tredje kör med pop-ups och annonser. Och ifall att någon skulle få väldigt mycket kritik, dålig publicitet, ja, vad gör man då? Och då går man ut med pressmeddelanden och säger att den här är avstängd och han kommer inte tjäna några affiliate-pengar. Men kunderna, de är ju drabbade. De sitter fortfarande fast i allting. Plus att de får en legitim möjlighet att inte betala ut. Så att det är fasader. Om vi tittar på dem där igen och tittar på adresserna så ser ni att /se står ju för svenska eller besökare. Men motsvarigheten finns alltså 27 stycken gånger 3 tjänster, det vill säga 81 fönster av samma aktion. Det är alltså olika målgrupper som budar på samma iPad. Går jag vidare på lösenord. Ja, minst en gång per år så kommer det listor på de vanligaste lösenorden i världen. Jag har tagit ett 50-tal här i bakgrunden. Det är ju inte så bra eftersom de här används väldigt ofta, men det ska säga, man behöver informera användare om att inte använda QWERTY 111 och så vidare. Men sen så har vi ju de här lite mer avancerade bedragarna som gärna tar reda på lite mer om ett tilltänkt offer, som exempelvis förhållanden, fruns, barnets eller husdjurens namn, och testar även sådana. Det kallas mer för spear phishing. Så att det man ska använda är svåra, gärna ologiska kombinationer. Jag vet att det jag brukar förespråka är just två tangentsnedslag, det vill säga skift eller typ ett snabel A eller liknande. Vilket inte gör det möjligt att automatisera på samma sätt ifall att man sitter och handjagar. Ja, just ska säga, att det finns listor. Lösenord är ju egentligen det problem som ligger användaren närmast. Det vill säga som inget antivirusprogram kan hjälpa till mot det.
Utan det är ju du själv som använder det som är den som ska säga, är ansvarig för just ett lösenord och att det inte är, åtminstone inte bland de 100 vanligaste. Och jag skulle vilja jämföra med att om ni tänker färg och verktyg snabbt 5 sekunder så kommer ungefär 40% svara blå och hammare och 25 grön hammare. Och det är egentligen det jag behöver, majoriteten. Jag bryr mig liksom om den stora massan, det är den jag ska försöka mig på. Och det görs, så det hela blir ju inte bättre av att vi hela tiden blir matade om att olika plattformar blir hackade på lösenord. För det gör ju också att vi behöver tänka på ett annat sätt. Det vill säga inte bara ha ett svårt lösenord. Eller vi ska ta det här först. Att om en plattform, om du läser att Adobe eller Yahoo eller LinkedIn eller Gmail har blivit hackad, kontrollera då att plattformen är säkrad innan du uppdaterar. För annars så har du ju liksom gett en fräsch ny chans till bedragarna. Det vill säga att de går ut med att de har patchat, de har saltat upp lösenorden och, eller bytt ut och så vidare. Så att du inte går på en bulletin som säger att de här har blivit hackade. Och så går du direkt in och uppdaterar, för då är det fortfarande öppet för bedragaren. Utan du måste vänta tills företaget har sagt att det är grönt ljus. Och jag skulle säga att problemet är också att vi användare tenderar att vara lite oaktsamma eller lata eller bekväma och använder samma användarnamn, samma e-mailadress och samma lösenord för många olika plattformar. Oftast till och med alla plattformar. Vilket gör att kommer en bedragare över en inloggning så är det dens fantasi om vad han prövar med den här trion information på andra. Och får du då exempelvis din webbmail, Gmail-konto hackat, ja då finns det ju stor chans att det skickas ut mail som dig till din vänlista. Ni känner säkert till de här jag är i nöd i Bristol eller i Spanien och behöver pengar hem. Och sen så har vi då som Dropbox en molnettjänst som går ut och säger att vi har inte blivit hackade. Det är alltså 7 miljoner lösenord molntjänsten Dropbox som hamnar i orätta händer. Men det är frågan om andras plattformshack som då har använt. Alltså, det är 7 miljoner som har varit oaktsamma och använt samma lösen, samma inloggningsuppgifter hos Dropbox. Så använd inte samma uppsättning. För risken är då stor att om du drabbas på ett ställe så drabbas du på flera. Och inte minst så tror jag var i april som den här i februari så startade den i Värmland. Den stora svenska spelrättegången där hundratals personer blev bestulna på miljonbelopp. Och det började 2010 med att en av skurkarna hade förvärvat en databas med Bet24s hela kundregister. Och så gjorde man precis som jag har beskrivit. Har man inloggning till en tjänst så prövar man då de här spelprofilerna på andra kasino- och pokertjänster. Och jag har bara tagit från, klippt ut från domen. Det har då varit personnamn, har haft ett spelkonto hos Betfair respektive Unibet och så vidare. Sen så har vi de här som är storspelare som har samma kontouppgifter på väldigt många. Ja, det kommer jag inte gå in på, men jag kommer däremot att snudda bank-ID-problemet. Men jag vill att ni funderar på hur era uppgifter och lösenordsuppsättningar ser ut för olika typer av plattformar. Och vad som händer om uppgifterna kommer i fel händer. Det man inte tänker på det är att jag tror att det var 61 000
mobiler bara i Stockholm som förlorades 2012. Jag hade tänkt ta med siffrorna, men jag fick dem aldrig bekräftade från polisen. Men det man inte tänker på när du förlorar en telefon, om den blir stulen eller liknande, så tänker man att ah, det är lugnt för jag har precis hunnit spärra den. Det man glömmer är att det här är datorer. Det är väldigt olugnt. För det är som sagt, du har... Ja, många har ju inte ens PIN-kod, det vill säga det lilla extra skyddet. Och då, vad har du inte för uppkopplade appar, e-mail, inloggningar till olika tjänster? Du kanske till och med har anteckningar eller ska säga, lösenord i form av din inkorg. Eller e-mail i din inkorg. Plus att e-mail-koden, eller spärren ska jag säga, som svenska operatörer sätter, den gäller ju inte i Östeuropa. Så att det är bara skeppa, som många telefoner även görs, transporteras för försäljning i östeuropeiska länder. Ja, faran är alltså inte över med en, att man spärrar hos en telefonoperatör, utan det är, man behöver även tänka till vilka lösenord man behöver byta på olika plattformar och göra det snarast, för att annars är det ju så, likadan risk med att du får exempelvis mejlen hackad och eller att någon utger sig för att vara det. Ja, men jag fick med här 31 000 var det. 60 kanske jag sa. 31 000 och de uppskattar till 36. Jag fick precis ett mejl innan jag startade här om att jag får nya siffror i eftermiddag. Men det är bara i Stockholm. Ja, om du tänker till alltså vad du använder mobiltelefonen, alltså den smarta telefonen till, i form av e-mail, appar, du kanske har angett in-game betalningar i någon app. Alla de möjligheterna har ju då bedragaren möjlighet att utnyttja. Så att du behöver via stationär dator eller en annan dator ändra lösenorden så att de här blir obrukbara. Då har de ju bara användarnamnen men inte lösenorden. Ja, men ifall att du har, alltså, appen är ju en sak, men ifall att du har ditt jag ska säga konto, och det är ju just pengarna som är den vitala saken, så att du bryter den möjligheten att beställa i ditt namn. Ja, men som mailen exempelvis kan du ju inte ifall att du byter lösenord. Så att ja, det gäller att tänka till, men det är inte helt lätt och det finns ingen universalnyckel. Du gör bara på det här sättet så löser sig allting, utan det är olika sätt för olika. Och det är inte minst, ska jag säga, så fick ju över 100 kändisar bittert erfara det för några månader sedan när mobiltelefoner och exempelvis då iCloud eller Dropbox och så vidare har ju fördefinierade saker som laddas upp till de här molnettjänsterna, exempelvis som alla bilder som lagras på mobiltelefon. Och de gör ju inte särskiljning ifall att det är en selfie eller en intim bild, utan de skickar upp allting. Så att de här 100 Så där, då är vi igång igen.
Jo, det här var som sagt bara i Stockholm, så att allting talar ju för att det blir fler. Bland annat min grabb blev av med sin telefon förra veckan. Och det har han inte blivit tidigare, så att jag tror att det blir fler. Abonnemangsfällor, gratisprodukter, det är nästan samma men inte ändå. Konsumentverket beskriver det på det följande sätt. Det typiska är då att konsumenter lockas med gratis gåvor eller någon typ av provperiod skulle jag säga. Och det kan till exempel vara efter att ha besvarat en enkät eller en tävling på nätet, ungefär som det som vi har sett. Och så använder man sig av kända märken. Willys exempelvis, Coop, Ica. Och så vill man då ha betalt för de mindre belopp för portot. Men det är på det här sättet då att det är bara för att komma åt kontokortsuppgifterna för att att en prenumeration ska dra igång. Och även då Konsumentverket har ju varnat för den här typen. Billiga provpaket eller gratisprodukter, och risken är stor att du blir lurad. Och jag skulle säga, eller att du omedvetet ger ditt godkännande till saker. Du har inte läst. Det är väldigt få som klickar sig in på avtalsvillkor. Och det är de här aktörerna väldigt medvetna om. Och på samma sätt, vi pratade, nu var det green coffee, men det är samma typ av produkter ska jag säga. Det är olika bantningsteer eller gröna teer, gröna kaffe, blå kaffe. Och det är ju, alltså, man marknadsför sig på olika sätt, olika annonser. Här står det kosttillskott, skönhetsmedel, bantningspreparat och liknande. Och jag skulle vilja jämföra det som, om ni tänker på 80-90-talet så fanns ju de här små Sverigehäftena i väldigt stor utsträckning. Och det är i stort sett de erbjudanden som har blivit digitaliserade. Det fanns ju alltid en liten mängd som, alltså eftersom de återkom hela tiden, så var det ju såklart någon som lät sig luras av dem. Och internet gör det ju bara, alltså det är lättare att få en mångfald på det och nå ut till fler, till en billigare peng. Sen så har Konsumentombudsmannen i Sverige tillsammans med nordiska länderna försökt åtminstone att ha någon riktning framåt med förhoppning att kunna blockera åtkomst. Jag tror att de kommer vara mindre framgångsrika med de här intentionerna, men intentioner är bra. Och når de bara halvväg så är det ännu bättre. Mer om SMS-spam, de här känner ni igen. Det är samma typ, alltså här är Ica, här är Coop. Men det är då, ska säga, klicka på länken så vinner du. Det här är närtid. Men redan 2010, 3 januari, det var egentligen nyårsafton 2009 som jag uppmärksammade det här. Och de som skickade ut det hade tidigare då kört förrädiska abonnemang, ringsignaler, bakgrundsbilder och smileys. Men om ni nu tänker att minst 50 000 sms skickade till svenska mottagare och bara i storstäderna mellan 19.30 nyårsafton till 15.00 dagen efter, under en period som det skickades ut 29,5 miljoner sms. Och så på nyårsafton 7:30, du börjar bli lite överförfriskad. Du kanske får 15 sms, ett av dem är det här som säger vi önskar dig mycket, er en mycket underbar nytt år och så vidare. Hur många skulle inte klicka på den här länken? Jag kan säga att det var många som gjorde det. Bakom tjänsten så fanns det ett bulvanföretag som hette Javin, och efter att ha sökt mig långt ner på sidan så hittade jag en länk som gick till en sida som gick till ytterligare en sida, och där stod den här presentationen. Men vad som det innebar var att en startavgift på 80 kronor och sen så 8 gånger 50 kronor, så 480 spänn per person som klickade på länken. Och jag vet inte om det var, nu var det 50 000, eller det uppskattas åtminstone 50 000 skickades ut. Hur många kan ha klickat?
10, 20, 40. Många eller åtminstone. Men jag gjorde så där. Där 10% och sen så är det här antal miljoner som de skulle tjäna på det. Så förstår ni ett hum. 10% motsvarar 2,4 miljoner. 100% 24 miljoner. På ett sms-utskick. Och jag kontaktade polisen tredje första när jag hade gjort färdigt min kartläggning om vem det var som låg bakom det. Men de kände inte till några anmälningar i ärendet. Jag pratade med RKP. Och än mindre förstod de vad det handlade om. Så då skrev jag en rad inlägg på Internet Sweden. Och som tur är så kände jag till det här. Jag vet inte, är det någon annan som känner till Etiska rådet? Bra. Etiska rådet för betaltjänster hjälper just till med den här typen av oseriös verksamhet. Och jag skrev mitt inlägg den tredje och hänvisade till att göra anmälningar om att man var drabbad till det här. Och på måndagsmorgonen 4 januari så de tar snabbt beslut om att spärra allting hos alla operatörer och hålla samtliga konsumenter skadlösa. Så det var en liten success. Det intressanta är att Fox Game, det här var då nästan 9 månader innan, och det är egentligen samma företag som har blivit blockade. De hette Bell Media tidigare. Och om jag ens behöver säga det här, klicka inte på okända länkar i sms. Känner du inte till vem det kommer ifrån, alltså det är inte bra. Återigen, gratiserbjudanden gör oss naiva och sårbara. iPhone 6 för en krona. Privatkonsumenter som blir uppringda där man påstår att man kommer från någon operatör. Och som säger att du är så gammal och trogen kund och så vidare, så att du får en iPhone för en spänn. Du är lite grann, ja, det låter ju bra. Och om ett par sekunder så kommer en kontrollkod per sms till din mobiltelefon. Men du behöver läsa upp den för att verifiera att du är du. Och så svarar du att 5, 6, 7, 8 eller vad det nu kan vara. Och så säger då busen eller den som påstår sig vara en försäljare eller representant för operatören att bra, då kommer din nya iPhone om ett par veckor. Egentligen så kommer den efter 1 till 3 dagar. Och det busen gör är att han går in på exempelvis, ska jag säga, Tele2 är definitivt inte den enda aktören. Skriver in ditt personnummer, känner till ditt namn, ditt mobilnummer och gör en beställning på en iPhone. Och då skickar den här sidan ut en kod till dig som du uppger till en skojare i telefon. Han anger sedan e-mailadress och ett annat mobilnummer för avisering när mobilen väl landar hos utlämningsstället. Så har han då 2-3 dagar på sig att skapa ett förfalskat ID-kort. Du väntar ju mobilen först efter några veckor. Två auktoriseringskod. Verifiera på sidan att det är du som är du. Så att det är då en man in the middle-koncept. Om man säger så. Så att jag, sen i början på året så har jag haft kontakt med de större operatörerna i samarbete med polisen och bett dem se över sina beställningsprocesser. Jag skulle ju önska att du som kund hos en operatör behöver vara inloggad för att kunna göra en beställning av en ny telefon. Det tycker jag är, jag brukar säga, försäljning, teknik och säkerhet, det är oftast 3 olika personer och som inte pratar samma språk. Många gånger. Och lösning på det här, det är just att låt inte stressas ifall att en telefonsäljare eller någon ringer upp, utan försök att ta kommando hela tiden. Och ifall att du känner dig stressad, säg då att jag har inte tid med dig, du får ringa senare eller jag ringer upp eller liknande. Oftast är inte det aktuellt, utan de jobbar ju på ackord och har ringlistor och så vidare. Åtminstone de seriösa telekolcenter. Men ta då tiden att kolla upp. Finns det varningar på, ska säga, du har blivit erbjuden den senaste mobilen för en krona? Den
här gamla devisen, låter det för bra för att vara sant, så är det oftast det. Det vill säga, det finns någon hållhake. Din operatör, du kanske bara varit kund i ett halvår eller ett år. Han tjänar ju inga pengar på att kasta ut någonting som kostar flera tusen lappar eller upp till 8000 på dig gratis. Eller för en spänn. Och så kan man också tänka att ett callcenter-samtal kostar vanligtvis 100-150 spänn att utföra i lönekostnader. Och att någon ska ringa upp dig, oavsett ifall att det handlar om välgörenhet eller liknande, så finns det ju en kalkyl bakom. Det kan vara en prenumerationstjänst. Det är sånt som väldigt många drar sig för att säga upp, speciellt om det är för välgörande ändamål. Men ta då reda på att det är för välgörande ändamål, så att det inte är renommésnyltning eller att pengarna, autogiringen, går till rätt konton. För det finns ju även bedragare inom den här typen av verksamheter. Så att tänk alltid att det måste finnas. Kostar det 100-150 kronor att göra samtalet, så räknar beställaren åtminstone med att göra tusentals kronor i profit på dig. Och annan Facebook-annonsering och pop-ups. Bilvärderingstjänster. Det finns även husvärderingstjänster på nätet. Samma typ av, det vill säga betalda utrymmen. Det kan även vara Google-annonser i olika kanaler. Men bara sen, jag tror att det är 2010, så har jag varnat för de här. Och det kommer ständigt nya. Just nu så är det väldigt populärt med, det är tre stycken tjänster. Det är svenska bakom, men det är estländska bolag som fakturerar. Så att svenska myndigheter har svårare att agera. Och priset i det finstilta är oftast någonstans mellan 60 och 75 euro. Och det finns en handfull svenska större bilvärderingstjänster som är kostnadsfria. Och såklart är de att föredra när de här inte ens... Alltså, jag skulle kunna göra sådär och få lika bra träffbild på vad din bil är värd. Och Blocket Phishing, ja, ni känner igen samma typ av modus. Jag såg igår var Aftonbladet ute med en varning där de har drabbats av motsvarande. Det är alltså ett frågeformulär och i Aftonbladets fall så blev du utlovad 950 kronor. Men det är samma typ av insamling av information. Men för att kunna betala ut den här så är, jag brukar kalla det för en hybrid. Det vill säga att det är både informationsinsamling, men även så måste du ju ange kontonummer för att få den här utlovade pengen. Så att det är både phishing och informationsutlämning. Ja, vad pratade jag för? Ja. Ja, eller för några veckor sedan. Det kommer ju nya hela tiden. Jo, nej, men det stämmer. Och det är ju, alltså, det går aldrig att förutse vem det är som blir drabbad härnäst. Men bara man känner igen fenomenet så kan man ducka för dem. Och framförallt inte fylla i eller skicka vidare till vänner och bekanta. SMS brukar även leda in till olika typer av återbetalning eller bekräftelse. Och jag nämnde förut spear phishing som är såklart det mest framgångsrika eftersom du tar reda på så pass mycket. Ska säga, via social engineering kallas det. Det vill säga du plockar små detaljer om en person eller förhållanden om ett företag från olika källor för att baka ihop så får du en hel bild. Och de står ungefär för 91% av attackerna då. Och spear phishing handlar ju om att det är utvalda offer. Om vi tänker er en vanlig annons på Blocket, förslagsvis på en bil. Så har ju Blocket då, där kan du klicka för att se. Du kan inte kopiera, men du kan se telefonnumret för att ringa upp. Men det är ju inte bedragarna behjälpt av, utan de gör som så att de klickar. Det här är ju då in-game-mail, så att jag ser ju inte mottagarens e-mail. Och det är ju den säkerheten som Blocket har, eller motsvarande tjänster. Men om jag bara skickar, hej, är bilen kvar? Vad händer då? Jo, frågeställaren skickar e-mail genom Blocket som mejlar till säljaren. Säljaren svarar till
min e-mail och samtidigt då blottar sin egen. Så att på så sätt så kan jag då ta reda på e-mailadressen från personen. Och sen så byter jag skepnad och utger mig för att vara Blocket som har dragit för mycket kostnad på annonsen. Den här annonsen som kanske kostar 100-150 spänn. Och på så sätt så leder jag då till en aktuell phishing-sida. Det är därför den här typen av bedrägeri inte flyger ovanför radarn och alla tidningar varnar för det. Men bara sedan augusti så har jag hjälpt Blocket med ett 30-tal av såna här sajter. Och det kommer nya ungefär var tredje dag. Och ifall att du blir pinpointad, du vet att du har prisat för en annons, ifall att då Blocket hör av sig och säger att oj, vi har betalat för mycket eller dragit två gånger, då känns det mer sannolikt att du går till den här sidan och tror att det är sanning överensstämmande. Oj, vad var det där för någon? Ja, det här är ju en tankeväckare skulle jag vilja säga. Det här är typ alltså Blocket annonser. Det är en kille, det här var i slutet på november, som har lurat personer att betala förskottshyror för en lägenhet som man inte har. Men han döms även för stöld av klocka, smycken, kontanter och ID-kapat för mobil. Och då är det då hans mormor han har ID-kapat. Men trots allt så en 26-åring som har gjort, alltså det här är ju en mängd olika brott, men döms då till 220 timmar samhällstjänst. Och vanliga arbetsplatser för samhällstjänst är ideella organisationer, hjälporganisationer, kyrkor och liknande. Jag kan ju kanske se att det inte är så lämpligt. Tre dagar senare så är det i stort sett samma typ av dom. Fast då är det en 2 december, en ung kvinna, 24 år. Men har lurat 13 på sammanlagt 162 000, vilket gör då 12 400. Men hon döms till ett års fängelse. Så att det finns ingen samsyn mellan tingsrätter. Vilket jag tycker är tråkigt eftersom det blir lite godtyckligt. Och när det gäller Blocket-annonser, ja, misstänksamhet, bildsök. Gör kontroll så gott du kan och förskottsbetala inte. Använd, kallas på engelska, escrow, olika deponeringstjänster. Blocket har även tillsammans med Trustly någonting som heter säker betalning som där de säkerställer. Eller för den delen PayPal. Och om du ska göra betalningar med kort, eller så gör det med kort. Så att, för att då har du även möjlighet att åtminstone visa Mastercard att reklamera ett köp ifall att du inte får det utlovade. Kinashop. Jag ligger lite efter så jag måste pinna på. Kinashop. Vad är en Kinashop? Jo, det är, ni känner igen dem. De finns i kläder, skor, elektriska prylar, klockor. Och tittar man exempelvis, jag får mängder. Jag har skrivit mycket om olika Kina-shoppar och kartlagt. Men jag får mängder av frågor, hur känner man igen det? Och det är alltså dålig svenska. Det är, när jag skriver Kina-shop så gör jag det av en anledning. I 99% av fallen så är de, ligger de på namnservrar eller på servrar i Kina. De har kinesiska registranter och så vidare. Och det är oftast ruskigt dåligt direktöversatt. Jobba hos oss, få 5 kronor kupong. Jo, men tjena. Men sen så har vi då, nu syns det dåligt, men det står sjöfart, vilket är shipping. Det står avkastning och valutapolitik, vilket motsvarar return and exchange policy. Så att det är så taffliga direktöversättningar att även ett ovant öga borde kunna se igenom det. Och på shipping så, ja, sjöfart. Jo, tar jag och slår den i någonting som heter Copyscape, som är en textplagiatsökningsmotor som är helt gratis, men som bara visar 10 resultat i gratisversionen. Sen finns det möjlighet att betala för att få alla resultat. Men när jag söker på den här shipping-sidan så säger jag att det är 46 resultat
Och det är då motsvarande shoppar fast som alla är skrivna på svenska då. Och ni ser ju typen av The Canada Goose, Ralph Lauren och så vidare. Och automatiskt översatt, outlet blir utlopp. När jag kör 75, eller när jag söker på då outlet, eller förlåt, utlopp, så får jag 75 resultat, URL-er. Och URL-erna, det är alltså hela domän, eller adresssträngen, inklusive då sidnamn och liknande. Och de 75 URL-erna blir 42 domäner när jag trattar ner det. Och så ser ni då att här innehavarna är gemener, det är för- och efternamn på kinesiska innehavare. Någon är anonym, men ja, någon är även ID-kapad eller påhittad amerikan. Tar jag exempelvis Moncler vinterjacka, så kan jag då söka bakåt en baklängeslagning och se att den ligger på en IP-adress som heter det här, slutar på 148. När jag söker på den, gör en slagning och tittar på vilka andra domäner som ligger på den, så är den bara en av 12 stycken. Och ni ser ju både olika märken, men sen så att det är olika geografiska inriktningar också. Det är DK, Spanien, Belgien, Frankrike och så vidare. Och bläddrar jag tre IP-nummer neråt, 47, 46, 45, så är det precis på samma sätt där. Eller för den delen uppåt. Så att det, jag föreläste nu senast i fredags för immaterialrättspolisen för att visa hur pass enormt det här är. Och de skiftar IP-nummer, registrarer, alltså återförsäljare, eller för den delen innehavare, så där fort. Så att det är en ojämn katt och råtta lek. Det här är någonting som inte brottsbekämpningen eller varumärkesinnehavare kan råda bot mot, utan det måste till en större kunskap hos användarna att inte låta sig luras. För problemet är också att i 50% av fallen så är det falska kopior som skickas till konsumenterna. Men i hälften av fallen så skickas ingenting, och då blir det inte immaterialrättsbrott utan ett bedrägeribrott. Och de två polisgrupperna pratar inte med varandra, så att ingen vet hur omfattande det är. Men bara för att visa, ifall att en innehavare har en domän som är hos en registrar, ligger hos en namnserver på ett webbhotell någonstans i världen, kopplat till ett IP-nummer, så kan man jättesnabbt bara skifta allting. Och så är polisen där borta och letar när man egentligen är här. Ja, det här är i stort sett det jag nyss sa. Väldigt mycket text, men det kan vara bra för videon. Ja, löjligt låga prislappar. Det är ju aldrig sämre än 50%, utan ofta så är det upp till 70% rabatt mot vad den vanliga Canada Goose-jacka kostar exempelvis. Återigen, är det för bra för att vara sant, ja, då får du en pappersjacka eller någonting med hundpäls runt kragen. Sen så vill jag även ett varningens finger för, det här kommer faktiskt från polisens, NBCs sista folder om vad man ska tänka på till julhandeln. Och det som kallas för shoulder surfing, det gäller ju inte bara det här begreppet, utan det är ju alltid att stå och titta över axeln på någon. Här så säger man då att man ska dölja koden och försöka skyla över när man trycker in. Men jag vill varna för det här också. FLIR One är en värmekamera, en tillsats till iPhone exempelvis, som säljs öppet på nätet. Den kostar 3 och 2, men det blir ju, alltså du behöver ju bara göra det med en kund, så lönar det sig. Saken är att när du knappar in din kod på en sån här dosa, så spelar det ingen roll ifall att du håller över. För kunden som kommer efter fotograferar och får då den här bilden. Och då, den knappen du tryckte på senast lyser varmast. Så det behövs inte så många försök. Och sen så, som polisen då, de gjorde tillslag nu för ungefär en månad sedan mot, var det 13 stycken öststatare som har varit väldigt aktiva med
överförfriskade ungdomar i fredags- och lördagsnatten som har blivit av med kort. Och just gjort de här typen av shoulder surfing innan och sen så bara plocka korten. Men nu behöver de inte ens det. Nej, utan jag har en lösning på det hela. Jag ska säga också att metall fungerar inte på, så bankomaterna är de inte behjälpta, för att där sprids värmen på ett helt annat sätt. Men just för de här gummi som man kanske inte ens tänker på att man sprider värme till. Och de kostar som sagt 3,2 på Apple Store, så att de är tillgängliga för vem som helst. Men det är ju, jag brukar säga, en förskärare kan man skära bröd med, man kan också göra illa folk med dem. Så att det är ju användande det handlar om. Nej, det finns ju legitima. Ja, det gör det absolut. Förlåt? Ja, exempelvis. Men alltså det finns ju även alltså, i väggar, var värme, liksom, ifall att det läcker värme i hus och så vidare. Så att det finns ju såklart legitima användningsområden. Men ifall att du lägger hela handen på det sista du gör, såklart, då kläggar du ut allting. Så att vi måste börja tänka i nya banor. Och 5 minuter drog jag över, men det är väl ungefär batteribytet då.